Och då kan man tycka att det här gränsar, det här är gränsen till journalistik. Det är samma diskussion vi hade förra året med Viktor Bart Kron. Men vi väljer att premiera det här särskilt för ansatsen att besöka och dokumentera det som händer i seminarierna. Någonting som vi menar saknas i den traditionella mediebevakningen också. Att man faktiskt får ta del av vad händer här på plats. Så priset går till Ung Press. Men vårt huvudskop som jag kommer fram till hittills var en dag när en av våra reportrar gick runt och kollade åldern på seminarium där någonstans i beskrivningen där det fanns unga eller ungdomar i beskrivningen som handlade om ja, hur får vi ut unga i arbetslivet eller så. Och det slutade helt enkelt med att vi räknade ut att medelåldern var 42 år då på paneldeltagarna, vilket vi tyckte var lite intressant. Thank you.